Hallå och välkomna allesammans till Konradag och recenserar med mig Thomas Konradag och Engström, där vi idag ska prata om Fury of Dracula som äntligen går att få tag på igen genom Fantasy Flight Games som nu har tryckt upp denna tredje utgåva av det här spelet. Fury of Dracula är ett spel för 2-5 deltagare som tar cirka 2-3 timmar att spela, där en spelare är just Dracula och de andra spelarna spelar jägare som ska försöka leta reda på honom. Dracula har nämligen gömt sig någonstans i Europa och det gäller för då de här jägarna att försöka hitta åt var han befinner sig någonstans så man kan dräpa honom. Dracula själv däremot försöker att hålla ut mestadels men också försöka skapa nya vampyrer och hitta på allsköns upptåg i Europa för att försöka få så mycket influens i världen som möjligt. Hur allt det här ser ut och hur det fungerar rent spelmekaniskt, det ska ni se här och nu. Det är sent 1800-tal när spelarna i Fury of Dracula försöker söka upp och dräpa vampyren greve Dracula, som än en gång har återvänt till Transylvanien och befinner sig någonstans inom Europas gränser. En spelare axlar just denna blodtörstande roll när man med dolda spelkort smyger runt bland städerna på spelplanen för att orsaka diverse elakartade upptåg och även skapa nya vampyrer, medan övriga spelare istället har en eller flera karaktärer som jagar Dracula. De här jägarna, de drar runt från stad till stad med sina spelfigurer och letar inte bara efter just Dracula utan även medel att kunna använda för att bekämpa honom lättare med. För så snart som en spelare placerar sin spelfigur i en stad där vampyren har befunnit sig så måste detta offentliggöras av Dracula-spelare. Och om man rent utav befinner sig i samma stad som Dracula själv, då inleds därefter genast en strid. Skulle nu jägarna lyckas besegra Dracula på det här viset, då har de vunnit spelet. Men om Dracula istället kan lyckas hålla ut tillräckligt länge för att skaffa tillräckligt med inflytande i Europa, då har den spelaren istället vunnit Fury of Dracula. Det här var en snabb förklaring av Fury of Draculas koncept och för er som är nöjda så här kan man nu hoppa vidare till min slutplädering för att få min analys av spelet. Men för en fördjupning i spelmekaniken och reglerna så ska man fortsätta titta. Det här spelet är lite av ett kurragömmaspel som ni kan förstå av den här korta beskrivningen och har alltså uppdelningen en spelare mot de resterande. Beroende på hur många de här är, då behöver man antingen styra en eller flera karaktärer eftersom det alltid ska finnas just 4 stycken jägare i spel bestående av de här som har varsitt karaktärsark och även då en tillhörande spelfigur. Liksom att även Dracula-spelaren själv har sitt eget ark och även en egen spelfigur. Jägarna de delar även på en lek med kort som innehåller diverse förmåner och framförallt föremål som kan användas mot Dracula. Och de här två sidorna, alltså både jägarna och Dracula, de delar dessutom en kortlek med händelsekort som vars effekter kan vara antingen omedelbara eller aktiveras vid särskilda tillfällen. Slutligen så har jägarna även 3 stycken korthögar med 3 olika typer av stridskort, medan Dracula har sin alldeles egen kortlek med just stridskort och även en tillhörande konfrontationslek som motsvarar det tumult han gott kan orsaka i världen och även de fällor som man försöker fånga jägarna i. Eftersom att all förflyttning för Draculas sker ska ske i det hemliga så har den här spelaren dessutom tillgång till en hel kortlek med olika platskort som helt enkelt motsvarar samtliga städer och även havsområden som spelplanen prys av. Efter att Dracula har försett sig med 5 stycken konfrontationskort på sin hand och placerat ut ett valfritt platskort här på vad som kallas för det spår som Dracula lämnar efter sig när han drar runt i Europa, då är det jägarnas tur att faktiskt inleda spelet. Samtliga jägare får alltid utföra sina handlingar före Dracula i varje spelrunda och det här sker i 4 faser. Man har gryning, dagshandling, skymning och natthandling. Gryningen och skymningen, det är de tidpunkterna striderna sker om då någon spelare skulle ha lyckats upptäcka vad Dracula gömmer sig eller bara en av de vampyrer han försöker skapa. Dagtid och nattetid, då får spelarna varsin handling att utföra med sin jägare och det finns 7 handlingar tillgängliga. Här kan man göra allt från att då förse sig med såna här föremål och även händelsekort till att byta föremålskort med en annan jägare i samma stad på spelplanen eller utföra en handling som är knuten till ett händelsekort eller karaktärsark. Men 2 av handlingarna som spelet verkligen kretsar kring det är att få förflytta sig på spelplanen och söka igenom de platser där Dracula har dragit fram. Alla städer på spelplanen de kopplas samman genom antingen röda vägar eller gula och vita järnvägar som då spelarna kan använda sig för att förflytta sig emellan, medan Dracula däremot är begränsad till just de röda vägarna. Jägarna måste dock använda sig av sådana här tågbiljetter för att få kunna utnyttja järnvägen och de här biljetterna de får man ta på via en separat handling.
siffrorna på biljetten, den talar om hur pass många städer man kan få passera med tåget. Och det finns som sagt två stycken olika järnvägar. Det finns de vitmarkerade och de gulmarkerade. Det går även att ta sig från en hamn, städer med ett ankare uppmärkt på sig, ut till havs och därefter vidare mellan de här olika havsområdena eller bara till angränsande hamnar i ett område. När Dracula gör det här, då kommer han dock att ta skada, och just havsområdena, de har dessutom sina alldeles egna väldigt tydligt uppmärkta platskort som avslöjar att Dracula befinner sig just nu någonstans på havet. Om en spelare, efter att ha då förflyttat sin jägare, nu skulle befinna sig i en stad eller på ett havsområde som Dracula nyligen har besökt och därmed ligger ett sådant här platskort på det här spåret av platskort, då måste det specifika platskortet omedelbart vändas upp av Dracula. Man har helt enkelt fått upp ett spår som avslöjar vampyrens framfart och kan därmed börja försöka ringa in var någonstans han befinner sig för att gå till attack. Men det är förstås inte helt ofarligt att försöka spåra Dracula, som gärna lägger ut fällor för jägarna för att försöka förhindra dem eller rent av dödligt såra den. För när samtliga jägare väl har fått agera genom sina fyra olika faser, där då två av faserna som sagt hanterar strid och vi ska snart gå in på mer på det, då är det Dracula-spelarens tur att agera. Här ska man göra två stycken saker. Först och främst så skjuter man efter alla de här platskorten, oavsett om de är visade eller inte, som då bildar det här spåret man lämnar efter sig. Därefter kommer man då att få spela ut ett nytt platskort, och det är dit man i hemlighet nu har förflyttat sig härnäst. Eftersom det bara finns ett platskort per stad och per havsområde i den här kortleken, så är Dracula således väldigt begränsad i hur han får förflytta sig och inte, så han kan inte vandra tillbaka lika enkelt som jägarna kan. Efter platskortet, då ska även ett sådant här konfrontationskort placeras ovanpå platskortet, och tillsammans så bildar den här högen vad som kallas för ett tillhåll eller ett gömställe. Konfrontationskorten, de är alla väldigt fördelaktiga för Dracula, och de gör allt från att kunna läka hans sår till att kunna dra extra många konfrontationskort eller bara sabotera för jägarnas framfart. Där finns även tre stycken kort som skapar helt nya vampyrer. Och om konfrontationskorten får löpa hela vägen ut längs med det här spåret, och faktum är att väldigt många av de här konfrontationskorten, de har just en alldeles speciell egenskap upptryckt på sig ifall nu ett kort faktiskt går hela vägen längs med det här spåret och faller utanför spelplanen. Själva processen för det här, det kallas för att konflikten mognar och alltså kulminerar. Just därför är det också väldigt viktigt för spelarna att försöka sabotera för Dracula genom att då försöka avbryta det här fortskridandet och framskridandet av konfrontationskort som så sakteliga förflyttar sig mot spelplanens kant. Och det gör de helt enkelt genom att utföra en sökhandling på en plats på spelplanen där de har fått se att Dracula nyligen har befunnit sig. För på det här viset, då kan man tvinga Dracula-spelaren att vända upp det konfrontationskort som också ligger där så att kortet i sig blir aktiverat. Dracula har dock alltid en möjlighet att överraska den spelare vars jägare då faktiskt har upptäckt en plats där Dracula har befunnit sig på, genom att därefter omedelbart få använda effekten på konfrontationskortet som ligger där och därefter förkasta kortet ur spel. Men om Dracula-spelaren inte väljer att använda det här kortet, då är alltså chansen väldigt stor att här finns någonting som han eller hon har att dölja, såsom en vampyr vars kort behöver mogna för att verkligen få en betydande effekt. Och förr eller senare då kommer spelarna självklart och förmodligen att lyckas hitta antingen en av dessa vampyrer eller rent av Dracula själv, varpå en strid då uppstår i den nästkommande gryningen eller skymningen. Jägaren kommer då att få dra ett vardera av de här tre olika typerna av stridskort som jägarna har tillgängliga till sig och får då även tillgodoräkna alla de föremålskort som man sitter med, medan Dracula drar fem stycken av sina helt egna stridskort. Vardera sida kommer nu att välja varsitt sådant här stridskort att spela och man visar de här samtidigt. Om det nu är så att någon av ikonerna här på jägarens spelkort matchar någon ikon på just Draculas stridskort, ja, då ogiltigförklaras Draculas kort och jägaren kan därefter följa instruktionerna på sitt eget kort. Men annars, då börjar nämligen Dracula-spelaren med att läsa sitt stridskort och utföra de effekter som kortet innebär, varpå det är jägarens tur att göra detsamma om möjligt. Därefter får Dracula-spelaren dra ett helt nytt stridskort till sin hand, medan jägaren tar tillbaka sitt förra stridskort, vilket alltså inte är möjligt i just den första stridsrundan.
Så här fortsätter då stridsrunda efter stridsrunda att se ut, fram till dess att någon spelare rent utav använder ett sånt här flyktkort som avbryter striden, eller att någon av dem rent utav blir besegrad på grund av hur man tar för många såna här skademarkörer, mer än vad som står upptryckt på sitt karaktärskort att man faktiskt tål och kan hantera. En jägare som blir besegrad tappar alla sina föremål, alla händelskort och även biljettmarkörer och skademarkörer naturligtvis, och kommer därefter att bli omplacerad till närmaste sjukhus som finns på spelplanen. Skulle Dracula däremot bli besegrad, då har jägarna omedelbart vunnit spelet. Men för att Dracula-spelaren då ska kunna vinna, så behöver denna hålla ut tillräckligt länge för att få nog med inflytande i Europa. Det här inflytandet, det mäts här uppe med den här mätningsbrickan som rör på sig så fort som dels bland annat en jägare har blivit besegrad, men dels också när de här konfrontationskorten på spåret flyttar sig hela vägen ut, vilket kommer att ske allt mer effektivt i takt med hur tiden i spelet passerar. Varje spelrunda mäts nämligen i dagar här borta. Och varje dag har såväl sin dagtid som natttid, och när den här mätaren har passerat ett helt varv runt, då har en hel vecka gått, och därefter ska man då få placera ut en sådan här förödelsemarkör i mitten av kalendern som då gynnar Dracula. För varje sån här bit kommer nämligen att hjälpa till att skapa extra mycket influens när man väl behöver förflytta den här mätningsbrickan. Och om Dracula kan lyckas få brickan att gå hela vägen upp till 13, då har han eller hon vunnit Fury of Dracula. Och så funkar alltså den tredje utgåvan av Fury of Dracula. Och som sagt, det här var den tredje utgåvan, den har alldeles nytt släpps. Jag vet att den första utgåvan kom sent på 80-talet. Den tänker jag inte nämna så mycket om, men däremot den andra utgåvan som också släpptes av Fantasy Flight Games som kom 2005. Det finns markanta skillnader här som det verkar. Jag har inte spelat den andra utgåvan. Jag har velat spela Fury of Dracula väldigt länge, men det har varit svårt att få tag på som sagt. Fram tills dess nu att det äntligen finns en nytryck. Jag har dock läst igenom reglerna, eller åtminstone skummat igenom reglerna till den andra utgåvan. Och det känns som att man har försökt strömlinjeforma det här spelet lite mer helt enkelt, för att allting ska gå snabbare helt enkelt. Förut var det även tärningar inblandade när man skulle strida. Det var inte bara att man spelade kort, man skulle även slå varsin tärning och man skulle kolla på ett resultat, och beroende på vilket resultat det blev så var det bara en spelare som fick använda sitt stridskort. Sen även när man utför sina handlingar, verkar som att handlingarna utfördes på ett helt annat sätt. Det fanns många fler handlingar att göra, både för jägarna men också för Dracula, som jag tyckte också även där verkade det mera krångliga helt enkelt. Och samma vad gäller hur man skulle vinna spelet. Det verkar som att överlag så har man helt enkelt försökt att plocka bort det som var dåligt med den andra utgåvan av Dracula och som liksom segade ner spelet. Så har man helt enkelt försökt att göra det helt enkelt snabbare och mindre krångligt. För jag tycker absolut inte att det finns någonting krångligt här just nu i Fury of Dracula. Det ska väl sägas att reglerna är lite, inte svåra kanske att läsa, inte svåra att förstå, men till och från var jag tvungen att hoppa tillbaka några steg och läsa om vissa meningar. Jag tyckte inte att det refererades jättebra i vissa partier av regelboken, och heller inte i referensboken, för det kommer två stycken guider. Det är en som är en referensbok där man verkligen slår upp saker, det är liksom ett index med rubriker, och så kan man slå upp varje rubrik för att se mer om den saken. Medan det också följer med då en "så här lär du dig spela spelet", som det brukar se ut ganska ofta, speciellt för just Fantasy Flight Games. De släpper liksom två stycken separata regelböcker på det viset, eller ark. Men jag tyckte till och från kunde det vara lite svårt att utläsa vad de menade, men det var inte så himla krångligt ändå. Jag har sett vissa som har klagat en hel del på nätet om att ja, Fantasy Flight Games har gjort det igen, de har släppt en regelbok som är väldigt svår att tyda. Så visst, de är inte bäst på att skriva regelböcker alla gånger. Ofta blir det lite så här, det blir lite luckor i texten helt enkelt. Man får försöka fylla i det själv eller man får kolla upp det i efterhand. Och jag tror inte det finns någon officiell FAQ för det här spelet ännu, så man kan som inte verkligen få officiella svar på vissa saker, utan man får försöka tänka logiskt själv, eller bara se hur andra spelare har spelat på till exempel BoardGameGeek.com, som ju är ett bra ställe att leta sig till för att få svar på och se hur andra spelare gjort i just de här frågorna. Men jag tycker inte att det är krångligt att komma in, jag tycker verkligen att det är ett väldigt roligt spel framförallt. Det är definitivt en av de roligare kurragömma-spelen, eller vad du nu ska säga. Jag har ju tidigare recenserat Spectre Ops, jag har även spelat Ninja Legend of the Scorpion Clan, som jag har gjort en skriven recension på, som jag tyvärr inte går att nå just nu. Men sen har jag också spelat Scotland Yard och inte gjort någon recension på det. Jag skulle jättegärna vilja spela Whitechapel, Letters from Whitechapel, men jag har tyvärr inte gjort det, kan inte göra en jämförelse där. Men jag tycker att även om
det tar sin tid att spela det här spelet, det ska absolut sägas. Och det är väl en liten nackdel skulle jag kunna tycka ändå, att till och från kan det nog kännas lite segt och lite långdraget. Det tar mycket längre tid än vad jag trodde att det skulle göra, bara att promenera runt, att alla spelare ska få göra sina handlingar och framförallt att få inflytande. Det går mycket långsammare här än vad det verkar göra i den andra utgåvan egentligen av Fury of Dracula, just med inflytande, för där såg det ut som att Dracula fick faktiskt inflytande i stort sett hela tiden. Här måste man liksom antingen dräpa en jägare eller så behöver man helt enkelt få en vampyr att mogna. Det vill säga du ligger ner ett sånt vampyrkort, det går hela vägen längs med det här spåret på spelplanen. Och puff, så får du en massa inflytande för att du har lyckats liksom väcka upp en vampyr. Men det går ganska långsamt till en början innan de här, ja, innan det börjar gå några veckor i spelet, så att man får ut de här spelbrickorna som bildar liksom Draculas ansikte, eller vad vi ska kalla det för, som då gör att det skyndar på den här processen. Lite långsamt kan det tyckas till en början, men väldigt spännande tycker jag. Bra spel överlag rakt igenom när man sitter och spelar. Jag tycker att jag som spelare och testade Dracula hade väldigt mycket att göra hela tiden, även när det inte var min tur. Jag var väldigt aktiv och väldigt vaksam över vad de andra spelarna gjorde för någonting. Och spelarna i sig, de som då var jägare, de såg ut att ha mycket att tänka på hela tiden. De såg ut att ha roligt, och de såg faktiskt ut framförallt att även om det inte var deras egen tur, så det är ett sånt pass tätt samarbete i det här spelet, så man diskuterar väldigt mycket, man gör ingenting bara sådär på egen hand, utan man försöker liksom komma fram till vad är bäst att vi gör just nu beroende på hur situationen ser ut med oss själva och vars vi senast låg Dracula, om vi nu ens har sett Dracula och så vidare. Väldigt kul, väldigt spännande spel. Jag gillar hela den här mekaniken med spåret också, att om du då upptäcker vars Dracula har varit, då måste Dracula vända upp det kortet, platskortet, så man kan se hur nära honom är vi just nu. Ja, det här var det fjärde kortet han spelade, så att han har hunnit fyra steg sedan dess liksom. Och sen även med de här korten som Dracula då spelar ut ovanpå, som är då lite jäkulskap man har gjort i världen och sådär, att man kan välja då om man ska anfalla en spelare med ett sånt kort eller om man bara ska låta den ligga istället. Är det då för att man vill locka in spelaren att han ska kolla på det här kortet och sen händer det något helvete på grund av det och man har kastat bort en handling, eller är det för att man som Dracula verkligen har någonting att dölja? Tycker väldigt, väldigt mycket om den där känslan verkligen, och det är ganska spännande, och man har lite ångest när jägarna håller på och verkligen hittar åt vars man är någonstans. Så ett överlag kul spel, jag har inte så mycket att klaga på. Någon av spelarna i spelgruppen tyckte som sagt att det gick lite långsamt och man kanske inte hade så mycket att göra. Någon påpekade, och det ska absolut sägas, att ju färre man är desto mer förmånligt är det verkligen för spelarna och desto sämre blir det för Dracula. För det ska alltid som sagt finnas fyra jägare i spel. Är man färre spelare, då kommer helt enkelt en eller flera spelare att få axla flera roller också. Och då blir det ju också följdsaktligen, i och med att handelshandlingen som spelarna har, alltså jägarna har, att de kan byta föremål med varandra, det är enda gången som de också får prata tyst med varandra. All information som sker kring bordet av jägarna, eller mellan jägarna, det ska vara offentligt för Dracula. Man kan få prata om exakt vilka kort man har på sin hand, man får se precis hur man tycker och tänker, men allting måste snappas upp av Dracula i sådana fall. Är däremot två stycken spelare på en och samma stad och man utför en handling för att man ska idka byteshandel, då kan de spelarna prata sinsemellan, visa upp kort sinsemellan, Dracula får inte höra vad som sägs. Vilket är en jättekul grej till spelet tycker jag, men det innebär ju också att är man bara två spelare, till exempel en spelare är Dracula, en spelare är fyra stycken jägare, då har ju den spelaren all information för alla jägare och behöver liksom inte prata med någon alls någonsin, för personen är ju ensam och spelar med sig själv liksom med jägarna, så varför ska man då prata högt och låta Dracula få veta en massa saker? Så ju färre spelare som faktiskt är jägare, desto mindre information kommer alltså Dracula att få. Men hur som helst, men det är bra att påpeka, absolut. Annars så, de andra spelarna tyckte som sagt att det var väldigt spännande hela tiden. Man kunde känna att det gick ganska mycket upp och ner så här, hur pass bra det gick för jägaren, hur pass bra det gick för Dracula. Och annars ska jag också säga att jag tycker spelet ser väldigt bra ut. Det är schyssta kort, det är bra kort att blanda med. Jag skulle normalt sett kanske säga att de här korten är lite för tunna för min smak, men det passar utmärkt för att kunna göra bra kuperingar, för blanda måste man göra ganska mycket. Sen tycker jag att spelplanen ser väldigt, väldigt snygg ut också, och komponenterna i övrigt också väldigt fina. Det finns avancerade regler till det här spelet också ska jag säga, och det tycker jag också är en bra grej man har gjort från den förra utgåvan, för där var det verkligen bara pang på, massor av grejer att tänka på, jättemycket regler, mycket saker som man kan göra. Här har de delat
delat upp det då i ett basspel och ett avancerat spel. Och i det avancerade spelet så är det egentligen mer eller mindre att Dracula har mer handlingar helt enkelt. Det ska bli lite svårare att få tag på honom. Han är lite mer utvecklad kan man egentligen säga. För då får Dracula dels ha kraftkort som man kan använda. Och då lägger man dem ovanpå platskorten istället för de här andra som ger effekter. Så man kan lägga ut sina kraftkort istället och de är väldigt kraftfulla, men man kan ju bara använda ett åt gången. Man har bara, jag tror bara 5 stycken sådana kraftkort tillgängliga. Och man måste då vänta på att de ska liksom falla ut från spåret innan man får använda dem igen. Plus att man kan även använda ett spelkort där man helt enkelt gömmer sig. Man står stilla på ett och samma ställe. Det vet inte spelarna. Det spelkortet ser ut som vilket platskort som helst. Men man står helt enkelt stilla. Vilket ju är ganska värdefullt för Dracula ändå. Därför att de andra spelarna kan ju bara förutsätta att han hela tiden rör på sig, men att stå stilla och sen kunna kanske gå åt något annat håll än vad de andra tror, det är värt ganska mycket. Man kan då också bilda någon slags, vad som vi kallar det för, hålor där Dracula kan gömma sig, upp till 3 stycken hålor. När ett sånt här tillhåll eller ett gömställe mognar så att säga, när de korten lämnar spelplanen, då kan man göra om det till en tillhåla, eller till en håla i sådana fall. Och i den här hålan kan Dracula dra sig tillbaka för att få hela sig bland annat, men också för att lägga en massa kort ovanpå för att det ska bli fler coola och farliga effekter för de andra spelarna, för jägarna. Så några extra regler finns det där bland det avancerade spelet. Och de verkar väldigt bra, de tillför mycket i spelet. Jag har tyvärr inte hunnit testa dem, men jag skulle absolut säga att det avancerade spelet blir förmodligen ännu roligare. Mest för Dracula-spelaren då förstås. Frågan är ju hur det balanserar upp med jägarna. Jägarkaraktärerna, ja, ska sägas. Jag ska absolut nämna att jag tycker att en av dem, precis som min spelgrupp också påpekade, en av jägarna verkar vara lite sämre än den andra, och det är Mina. Mina har nämligen som en egenskap, eller rättare sagt förlorar en egenskap, upptryckt på sitt karaktärskort, så står det att Mina är alltid biten, hon är alltid försvagad. Så hon kan bara bli biten en gång till skillnad från de andra som kan bli bitna 2 gånger innan det börjar bli riktigt, riktigt dåligt för dem. Men blir Mina biten en gång till, ja men då blir det dåligt för henne. Det är en sak som står upptryckt på hennes ark, så hon har förlorat en hel förmåga där. Sen har hon förvisso en annan förmåga som är ganska mäktig tycker jag, som är väldigt kraftfull och väldigt bra och användbar. Och det är att hon kan skanna av en hel region på spelplanen. För spelplanen är då uppdelad i olika regioner som är lite dåligt färgkodade ska sägas, men åtminstone färgkodade. Och så måste Dracula tala om för spelarna ifall han eller hon befinner sig där i den regionen just nu. Behöver inte säga var någonstans, men ett ja eller ett nej, befinner du dig i den här regionen. Väldigt kraftfull och väldigt bra egenskap som Mina har. Men det är som lite tråkigt att hon ändå då är fortfarande, hon har som tappat en annan förmåga. Och för att använda det här så krävs det ju en hel handling. Skulle då Dracula säga att nej, jag finns inte i den här regionen. Visst, det är fortfarande information, men det har ju kostat henne en hel handling. Lustigt för att, jag menar, i den andra utgåvan såg jag att Mina har en extra egenskap som istället är att hon kan plocka ett extra antingen föremålskort eller ett händelsekort när hon tar ett kort. Synd att de har tagit bort den delen, jag tycker det skulle balansera upp ganska mycket, för hon är ju som sagt redan biten dessutom och hon är som inte någon superkvinna så. Så lite tråkigt absolut att de har ändå dummat ner, men att hon verkar ändå vara lite sämre, eller hon är bara kanske lite mer svårspelad, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker om den förmågan, det är bara synd att det är den enda förmågan som hon har i just den här tredje utgåvan. Men i övrigt, spelmekaniskt, jag tycker att Fury of Dracula är jätteroligt att spela. Det är ett riktigt bra sånt där kurragömma-spel med då dold eller gömd förflyttning i sig. Och jag ser absolut fram emot att spela det här fler gånger, både som Dracula med de här avancerade reglerna och de extra korten, men också som jägare, för det kändes som att det var väldigt mycket spänning som låg i luften under det här partiet som jag har testat spelet. Och är det så att ni själva är väldigt sugna på just den här tredje utgåvan av Fury of Dracula, så kan ni få den till ett lite bättre pris på worldofwarrior.com som jag har fått det här spelet ifrån för att kunna testa det. Tack så jättemycket för det. På worldofwarrior.com, om ni går dit och lägger det här spelet i kundvagnen, så kan ni sen skriva in den här rabattkoden för att få 10% rabatt under 2 veckor framöver från publiceringen av det här datumet. Och nu, tyvärr, jag har jättedålig koll på vad det är för vecka just nu. Jag är fortfarande lite jetlaggad, eller vad man ska kalla det för, sen jag kom hem från Japan. Men ja, jag ska inte våga säga vad det är för någonting. Jag kommer att skriva information både här uppe på YouTube-klippet, men också här nere i informationstexten till den här YouTube-videon vad det är för 2 veckor. Men hur som helst, videon blir publicerad nu den 9 november. Videon blir publicerad nu måndagen den 9 november. Det kommer att räcka i 2 veckor framöver, den här
10% rabatten. Så att som sagt, skriv bara in den här rabattkoden på worldofboardgames.com. Funkar den inte, då har tiden gått ut. Och det är 2015 det gäller alltså. 10% rabatt på worldofboardgames.com. Eller om ni helt enkelt kommer till den nya butiken som ligger på Björnvägen 11 i Umeå, så får ni även 10% rabatt direkt i kassan istället. Och det var jag hade att säga för den här gången. Tack så jättemycket till alla som tittar. Prenumerera hemskt gärna på YouTube-kanalen. Sprid den hemskt gärna. Gå väldigt gärna med i Facebookgruppen Konradag och recensera, där vi pratar om spel, rekommenderar spel och visar upp vad vi spelar för någonting och vad vi har för spelsamlingar. Ni kan även följa mig på Twitter privat. Jag heter Konradag och kort och gott. Och annars ses vi igen om 2 veckor i en ny recension med Konradag och recenserar. Tack så mycket för mig allesammans och farväl.